Hail. It's about time. Ciao, bene. Oh my god. Oh no, it's a disaster. Yo, show it in a mag. It's a loss. Jävlar, vad mycket höst du blir. Kommer. Okej. Nej. Jag har ingenting. Gå in. Han börjar en flash, det är successful gank. Good job, bro. Successful gank. In deed. Det är räddigt. Sex boys. Kommer in från buskarna. Kommer in hot. Oh, Toby's gonna go down. Oh, nej, du. Ah, 14 HP. Called it. Vet han. Kommer härifrån. Plocka upp det om det behövs. Kan inte göra så mycket med sånt. Trostan var det. Amen. Det är weird. Go! Det är triple kill! Nice, good job, boys. Nice, boys. Ta draken kanske? Ja, det kan nog. Ja, det kan jag. Det kan jag. Jag vill bara pusha en wave med nyligen. Jag visste vara här någonstans om någon anledning. Och enemy... The fuck? That round då? Han börjar tilta på mig, yes! Det är bra. Gankatilting. Ganka tills de tiltar. Ska vi ganka ännu mer domplay? Fy fan vet jag, kampa toppen. Men det är så man vinner. Ja, man går man då till. Oh my god, vilken jävla play på bot. Oh my god. Jag kommer in, going in hot. Nice. Vi pushar mid. Fan, vi hade tiltat med vår Kalista. Coming in hot. Favorite monkey. Monkey oh, det är en pisslor. Hur kan man fejla kombo? Killa, gå inte sådär. Nej. Fucking kill. Godlag. Kommer det buskarna här uppe? Frågan är om vi går och ganka toppen på bra, vi tittar så. Oh my god, I love it. Oh, han kan ju rage bit. Kommer vi in bakifrån? Hello! Fan vad big boy. Zombie! Han är så jävla mad alltså! Oh, BM! Fan vad fint. Så spara din master i Tommy. All the time. Han är så jävla mad. Hej, du är så nära mig. Jag gör det för din skull. We're for fans. Well played, boys. GG, really? Vadå? Vad var problemet att ni blev outplayade? Var det Gepen skrev det? Ja, han bara, really? GG. Fick man en sån där dirty champ, alltså.